Hallå, Wolkraft här och välkommen till Minetime del 6. Ja, jag hade inte planerat något speciellt idag. Jag tänkte antagligen mine eller något, jag vet inte. Och ni kanske har sett så jag la upp en video här, om det var igår eller förrgår eller någonting, whatever. Så berättade jag lite om typ uppdateringsvideo. Jag gjorde det bara för att, ja, jag ville typ se vad som hade hänt för att inte skulle bli någon sån här konfrån typ, nu när jag spelar in så är bara typ så, vad kom det där, vad kom det där ifrån liksom, allt sådana där då. Så då gjorde jag det och berättade om att det här huset där, min farm och redsystemet, även min mine då. I alla fall, jag kan väl visa det typ lite snabbt eftersom jag typ inte har något att göra så. Det är jag för en wheel ändå, en sån tingbordet som har fullt en sånt. Och våran nether kan gå in till den till sånt. Ja, så här ser det ut. Väldigt vackert, eller hur? Ja. Nu går vi tillbaka. Ja. Så. Ja, i alla fall. Jag vet faktiskt inte riktigt vad jag ska göra. Jag bara går runt. Nej, nu ska vi köra seriöst här. Nu tar vi och minar. Och då kan jag även passa på att säga, jag vet inte riktigt varför, men jag har haft på fullt brightness här, men ändå så blir det mörkt när jag ligger på YouTube. Jag vet inte riktigt varför, men så är det i alla fall. Man kan göra inställningen att den automatiskt ändrar ljusstyrkan och sånt, men då blir det typ lite fuckat när det är typ som här. Så skulle det bli typ onormalt. Men däremot så blir det mycket bättre när det var mörkt. I alla fall, ska vi se här, vi har min iron pick där. Vi ska ta och göra en till iron pick. Så jag är level 13, kanske ska ta en chanta lite. Ja, jag tycker vi gör det faktiskt. Det tycker jag faktiskt. Ja, fy fan vad tråkigt, jag måste kolla på mig just nu. Alltså, jag skulle inte orka kolla på mig själv nu. Det ska jag slå vad om. Ja, i alla fall. Förut hade jag inte fönster här, så då kunde jag liksom bara hoppa in och bo, men nu måste jag gå runt. Ja. Nej men, nej. Oh. Antagligen får jag dåligt, men vi chansar. Jävlar. Okej. Det blev nog bättre än vad jag hade förväntat mig. Hade förväntat mig typ det där, men ja. Ja. Nej, förlåt. Tja. Han är inte alls uppe ner. Nej. Just. Alltså, nej, nu ska jag inte hålla på och prata om bla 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 bla. Nu pratar vi om Minecraft här och inte om massa problem och skit när man pratar och lägger upp och skit. Utan nu tar vi det här som det ska vara. Ja. I alla fall, vi går vi ner då. Och antagligen ska man bli fuckad med ljus och lägga torch så att det förhoppningsvis. Förhoppningsvis blir bättre. Gå ner här. Ska se. Finns det något roligt här eller? Så att jag utforskar det mesta så ska vara ett sånt snabbcheck. Jävlar. Kanske borde med något annat, för den här har ju silk touch, så ja.
Nej, det var gravel. Fint. Här var det någonting. Det kan vara bra. Nej, det var bara fucking gravel. Ja, ska vi se här. Vi tar och säger hej. Och sen säger vi nej. Nu ska vi. Jag spelar in. Ursäkta ifall om det låter mycket när jag skriver, men jag har micken ganska nära tempordet, eller rättare sagt jag har den på tempordet, så. Nej, nu går vi tillbaka här till min. Jag ska skriva. Skitsamma. Ni får ursäkta ifall det lät mycket för att jag kom åt micken. Men förhoppningsvis så var det ganska okej. Okej, vi gör så här. Jag pausar och sen så kommer jag tillbaka med BearFaceRage med i bilden. Be right back. Hallå, välkommen tillbaka. Efter den här typ, korta pausen. Och som sagt har jag med mig BearFaceRage. Tja. Ja. Vad tog du vägen? Jag gick upp här. Var? Här. Bakom dig. Vad the hell. Hej, jag har enchant den här precis i början av avsnittet. Kolla på den här. Vad är det på den? Nej, allvarligt. Det var bara 13. Det stod så här 13. Jag bara, okay, var tog du enchanting table? Vi har gjort ett enchanting room typ så här. Ja, för jag har jag är level 33, ja. Nej, så jag är level 1. Fint. I alla fall, jag ska hitta tillbaka där vi har kommit ifrån. Det full crafting tablet kanske? Nej, jag crafting ska... table här. Inte, jag ska... Här kommer du nog ifrån, tror jag. Nej, här kommer jag. Yay, nu ska jag gå ner här. Hjälp, nu råkar jag gå fel. Kommer du? Kom upp här. Här, kom. Wee. Åh, snyggt. Är det här en grotta? Ja, och sen har jag min tråkiga mine här. Den är inte duggkort. Jag ska ta och börja här. Just det, jag har inte med mina rails, men... Whatever. Jag har rail. Nice. Jag har 26 stycken. Jag har... hittade en pre-mine tidigare. Okej. Okay. Jag har några där uppe, men... Whatever. Ska vi se. Ja, bra. Det här är bland det roligaste att kolla på när man typ står och gör ingenting och minar. Vet du, har du gjort de här power railsen? Ja, de flesta ja, power railsen har gjort. Of course. Jag har en massa guld sen om vi behöver till mer power rail. Okej, okay, jag har, men jag behöver inte. Eller jo, jag behöver faktiskt mer. Men annars kommer du inte komma någon vart när vi är här. Ja, för jag behöver fixa en mer såhär som boost, typ, efter ett tag i vägen. För, om du kollar, kom här. Jag är här. Mm, kom efter mig här. Hur länge åker man om du har två block power? Hur länge åker du då? Det har jag ingen aning om. Men med tanke på att det är en bugg i senaste uppdateringen som gör så att man typ hackar sig fram när man åker. Testa själv, sätt dig. Kom. Då får du putta. Du kan bara trycka på framknappen. Kan jag? Du ser att det typ laggar. Den här gången är fett lång. Ja, alltså man behöver inte... man behöver inte power rail längre, eller? Jo, man behöver det för man sakta ju fortfarande ner och sånt. Men det var inte med det vi gjorde. Skitsamma. Ska se. Kommer tillbaka. Jag tar med mig min minecart. Ja då. Nej, men jag måste fixa mer power rails här. Sen jag gjorde som jag gjorde här. Jag satt... Ja, bra du där. Jag satt en torch så här, under här som powerar. Så om man hugger sönder den här och sen ett block så kommer det vara en redstone torch. Fett nice, vet du. Man kommer här och så slår man på spaken så åker man någon annanstans. Ja.
Du borde göra så att du kan ändra så att man kan åka rakt fram här. Ja, det vill jag också. Fast det går väl också. Om man kommer så här då åker man antingen rakt fram eller så svänger man vänster. Det är väl typ så. Jag kan pröva. Ja, då är vi fortfarande kvar. Jag fortsätter här. Sen ska jag snygga till själva gången så här, för det är typ lite fult när det är typ jordigt och allt möjligt. Så. Ja, man åkte rakt fram. Nice. Kan jag få min minecart nu? Ja då. Där är den. Men vad fan? Duppar den bara istället. Tack. Åh, tack. Jag glömde bort det. Jag vill ha den där. Nu ska vi se alla mina kobbel som jag har uppe i kista. Okej, okay, så spelar jag ungefär 5 minuter till. Åh, lapis! Yay, jag har ingenting av sånt, säger vi. Du, jag har typ 30 eller något sånt. Ja, tusan. Jag använder inte lapis. Är vi tillräckligt långt ner för att få diamond? Vi är på level 12. Jag ser det. Bästa är väl 13? Ja, fast om hoppar så här så blir 13. Så. Du, jag har kört den här stylen som Oskar kör hela tiden. Att han gör en gång och så gräver han in varannat block åt sidan. Kolla så här. Gör han. Typ så långt in det går. Mm. Jag har gjort det i typ en 100 block lång grotta och inte en enda jävla diamond. Jag äter någon tid innan jag hittar diamond på den här servern. Jag hittade 8 stycken. Jag gav 3 stycken till Jägar. Använde 3 och jag har 2 i min typ kista. Ja. Iron. Nej, vi måste hitta några bra samtalsämnen här så inte vi är typ totalt tråkigt. Vi ser okej. Okej. Mm. Alltså, varför är det inte monster på? Ja, men vi har gjort så att det är inte monster på land, men det är spånas i spånus istället. Det gör inte alls det. Jo, det gör det. Nej. Jo. Jag hittade en spåner för bara några minuter sedan och det, när jag stod bredvid den. Det spånar inget. Bra, för det ska det göra. Det var en cave spider spawner. Ja, men det ska funka. Gjorde det inte. Oh, kol! Jag får kolor. Yay! Vad fan, seriöst? Det är min mine. Jag gör vad jag vill. Men vi kan väl dela det lite då. Fan, det har en blocks till. Kolor. Of course. Okej, okay, snart. Jag kan inte... Hittar vi diamond så vill jag... Ja. Använder du enchantade picken hela tiden? Jag har ingen annan på mig så jag kan inte... Nej, här! Så att du inte tar sönder den, vänta. Dammit, jag har inte heller, jag hade nyss. Men det var det jag... Vänta. Jag ska ändå avrunda om typ 2 minuter så. Ja, då sticker på fixar. Ja, det är precis jag kan göra, så är det inte. Jag kom på ett... Sådär, så blir det inte totalt mörkt. Det är konstigt när jag lägger på YouTube så är det typ såhär skitmörkt även fast jag har full brightness. Jag vet, det blir skitkonstigt. Men pröva att göra din skärm ljusare. Du har ju en massa knappar på sidan av skärmen. Ja, jag vet, men jag pröva att göra det ljusare så. Ja, fast det är, jag tycker... Helvete, det här var inget skönt. Vadå? Ah, nu fick jag ont i ögonen. Men du? På asljust. Jävligt onödigt att använda silk touch pickas här. Jag vill faktiskt ha det cleanstone. Vad säger du? Jag vill ha cleanstone. Vi ska använda det sen. Så. Det är lättare än att smälta. Nu ska jag... Åh, min redstone! Ja, vi står. Nej, det var bara ett. Nej, nice!
Vi ska bygga ett mer. Nice. Vet du det? Har du sett våra lampor vi har där uppe? Nej. Jag har levt ner i en grotta typ hela tiden. Men du, har inte du något hus? Nej, vi bor i en grotta. Okej. Okay. Ascoolt. Ni får ta och bygga ett hus där i stan sen, för det är det vi vill att man ska bygga. I alla fall. Ja, vi ska göra det, men vi byggde under så länge. Det är ascoolt ju. Hela gången är gjord av cobblestone. Okej. Okay. Vet man inte om det, vart det är, så kommer man inte hitta det. Jo, i alla fall. Om man inte är grottforskar, då kanske man hittar det. Oops. Eller en master som har typ x-ray. Har du x-ray? Nej. För är man bannad om man använder det? Ja, såklart. Men det här är ju fortfarande ingen så här, det här är en så här seriös server, så man kommer inte bara in på typ av plupp sådär. Så många bara, kan jag få gå in på serien? Men jag bara, no! I alla fall, jag ska ta och avrunda nu. Så vi ses i del 6. Jag vill säga, håller på sig, det heter det. Del 7. Tack, tjufräs, fuck you, hej då. Ja, i alla fall. Ha det så bra, hej då. Jag får ändå vill ändå en sån tingbordet som har följt en sån. Och våran nether kan gå in till den till sånt. Du. Ja, så här ser det ut. Väldigt vackert, eller hur? Ja. Nu går vi tillbaka. Du. Det är mörkt när jag ligger på YouTube. Jag vet inte riktigt varför. Men så är det i alla fall. Man kan göra inställningar med att den automatiskt ändrar ljusstyrkan och sånt. Men då blir det typ lite fuckat när det är typ som här. Så skulle det bli typ onormalt. Men däremot så blir det mycket bättre när det var mörkt. I alla fall. Hallå! Warcraft här och välkommen till Minetime del 6. Ja, jag hade inte planerat något speciellt idag. Jag tänkte antagligen mine eller något, jag vet inte. Och ni kanske har sett, så la upp en video här, om det var igår eller förrgår någonting, whatever. Så berättade jag lite om någon sån här typ uppdateringsvideo. Jag gjorde det bara för att, ja, jag ville typ... Ja. Så. Ja, i alla fall. Jag vet faktiskt inte lite vad jag ska göra. Jag bara går runt. Nej, nu ska vi köra seriöst här. Nu tar vi och minar. Och då kan jag även passa på att säga... Jag vet inte riktigt varför, men jag har haft påfullt brightness här, men ändå så blir det se vad som hade hänt för att inte skulle bli någon sån här konstig typ. Nu när jag spelar in så är bara, typ så, var kom det där ifrån liksom, allt sådana där då. Så då gjorde jag det där, man berättade om att det här huset där, min farm och redsystemet, även min mine då. I alla fall, jag kan väl visa det typ lite snabbt, eftersom jag typ inte antar att göra så.